Tack så mycket Pia. God morgon som sagt. Jättekul att vara här. Ja, det stämmer. Jag jobbar på Postnord. Det är ungefär så mycket som ni kommer att höra om Postnord. Därför att det inte är därför jag är här. Utan jag är här för mer som det som Pia säger. Att jag har jobbat med kommunikation i drygt 25 år. Jag har framförallt jobbat med strategisk kommunikation. Och på, kan man säga, de senaste 10-12 åren så har det varit väldigt mycket digitalt och socialt och så vidare. Och det är det som jag kommer att prata om mycket nu. Utifrån ett content marketing-begrepp. Men vi ska fortsätta. Jag gillar Kristoffers presentation överhuvudtaget. Men det jag gillar allra bäst med det är att det är mycket staplar. Det är mycket diagram. Det är mycket pilar som går, det är mycket siffror. Så för alla er andra som också älskar en djupdykning i siffror så har ni kommit rätt. Det är det som vi ska göra nu. För att de av er som känner sig som den här killen som blev utslängd genom fönstret, det är väl lite där som jag kommer att fortsätta. Men jag är lite nyfiken att se om jag kan få några fler händer än Kristoffer, bara så att jag får lite koll på var ni kommer ifrån. Så att säga. Hur många av er jobbar med just business-to-business kommunikation eller business-to-business marketing? Och hur många av er jobbar med business-to-consumer? Hur många av er jobbar vare sig med business to business eller business to consumer? Välkommen. Allt det jag säger, även om det handlar om företag, så kommer du ha nytta av det ändå. Därför att din utmaning är egentligen densamma som alla andra kommunikatörer och marknadsförare. Nämligen här, hur kan jag nå fram till de som jag vill berätta om det som är viktigt för mig? För andra. Det finns ingen skillnad där. Men jag kommer att ta både business to business och business to consumer perspektivet. Som sagt, det är lika giltigt. För många av er kommer säkert att jobba med annat över åren. Så det handlar fortfarande om hur kan man nå fram med relevant innehåll. Hur kan man nå fram med värdeskapande innehåll. Vilket är själva kärnan i content marketing. Och hur kan man göra det utifrån en köpresa. Det är det som är mitt fokus med det här. Och min poäng med det här är att om vi har en större förståelse för hur våra kunder tänker och agerar och planerar sina köp så har vi förstås en mycket större möjlighet att matcha rätt slags innehåll i olika faser utav en sån här tänkt resa. Och det gäller både för business to business och business to consumer. Och en köpresa då, det är just som sagt, det är inte svårare, det är den process vi går igenom när vi ska nå fram till ett köp. Och det här i business to business, det som Kristoffer var inne på, så det kan vara väldigt komplexa, kan vara väldigt långa affärer. I business to consumers kan det andra sidan vara väldigt kort. Det varierar, det finns komplexa cykler i business to consumer och det finns korta i business to business. Det här automatiseringen, robotiseringen av försäljningen, så onlineförsäljningen, den kan vara väldigt, väldigt snabb också i business to business. Så att det finns, men det finns alltid, min poäng är det, det finns alltid en process. Och det är vår uppgift om vi ska jobba med content marketing. Det är just att hur kan vi jobba med rätt sorts innehåll vid rätt tillfälle i den här processen. Och det är det som vi ska titta på nu. Och varför det är viktigt tycker jag då är att dels så det hjälper oss att förstå kundens behov. Det hjälper oss att göra bättre content. Det ställer också en hel del krav på oss. Vi får möjlighet att jobba med det. Jag ska säga en passus att som vanligt så alla bilder som jag visar kommer att finnas tillgängliga via content och säkert via marknadsföringen också. Så att det är plåta anteckningar, men bara så att ni inte känner, ni behöver inte skriva varje ord. Som sagt, att det är viktigt det här, för att det här det påverkar inte bara själva innehållet, det påverkar i väldigt hög grad kanalval hela vägen från olika typer av media ner till olika typer av format. Det ställer också frågor som till exempel, om vi pratar digitalt, hur ser min webbplats ut? Någonting som ni kommer att höra väldigt mycket från mig nu under den här tiden, det är det mobila genomslaget. Har vi en digital närvaro som funkar när allt fler av våra målgrupper, återigen oberoende av ifall det är business to business eller business to consumer eller organisationer, där det är via mobilen som de söker information, som de gör en väldigt stor del av sin tänkta informations- eller köpresa. Det här är jätteviktigt, så det ställer också frågor kring UX och så vidare, där vi kan lära oss väldigt mycket av. Och målet, om man säger det övergripande målet som jag ser som absolut kärnan i innehållsmarknadsföring. Och kopplar tillbaka till en bild som Kristoffer visade tidigare här, att man går i sista minuten när kunden har trattat ner det till ett beslut. Det är då man förlorar affären. Ju senare man kommer in i en köpresa, desto svårare är det att framgångsrikt påverka kunden. Ju tidigare vi kommer in, desto större möjlighet har vi förstås att positionera det som vi tycker att kunden ska tycka är viktigt. Och försöka få kunden att se det som de avgörande kriterierna. Ju senare vi kommer in, desto mer kommer det handla om så att säga, de traditionella sakerna som i business to business, och förtroende,
långsiktig relation och så vidare, pris i väldigt hög grad. I business to consumers kan det vara, finns den på hyllan, finns den i rött. Ju tidigare vi kommer in, desto större möjlighet har vi att påverka. Vilket betyder att det är jätteviktigt att jobba med rätt innehåll också. Hur många av er idag jobbar med vad man kan kalla för en köpresa eller en process för att förstå? Är det en fråga eller en handuppräckning? Det är bra. Sorry. Hur många av er idag jobbar med en strukturerad process kring, om man säger, kundens köpresa eller kundens informationsresa? Jag tror, de av er som inte gör det, jag tror att ni har väldigt mycket nytta av att sätta er ner. Och det är mycket av det som jag kommer att prata om, är hur man kan sätta, hur man kan hitta källor för att göra det här. Hur man kan hitta så att säga, möjligheter att komma igång. Och sen kan man gå vidare och också utveckla det här till mera, så att säga, mera avpassat research i form av kvalitativ och kvantitativ forskning. Sen, jag kallar det här för nyckeln till content marketing. Det finns en sak som är mycket viktigare än det här. Det här är inte en så här silver bullet som löser alla problem. En fråga till er. Vad är den vanligaste orsaken till varför content marketing går fel eller misslyckas? Irrelevant. Förlåt? Irrelevant. Inte relevant. Bra. Den vanligaste enskilda orsaken till varför innehållsmarknadsföring misslyckas är avsaknaden av en ordentlig strategi. Därför att om man inte har en ordentlig strategi på plats så kan man inte göra det här uthålligt över tid med kvalitet. Vilket är vad innehållsmarknadsföring handlar om. Det är inte någonting som man gör som ett projekt eller som en kampanj som tar slut och sen så går man vidare. Så att de av er som inte har anmält er till contentskurser i content marketing tycker jag ska passa på att göra det. För jag tror att det handlar mycket om strategin. Det är jätteviktigt. Om det är någonting som jag verkligen tar med härifrån, så ska ni jobba med content marketing, jobba med en strategi. Köpresan är en del av den strategin. Det är en väldigt viktig del i hur man plottar både så här, olika typer av innehåll, olika typer av kanaler och vad man vill nå fram till. Men strategin är grunden för det hela. Hur många av er jobbar utifrån en sån här tunnel som de gamla AIDA, Attention, Awareness, Desire, Actions, den sortens processer? Är det någonting som ligger till grund för er? Sista raden så finns det några AIDA-fanatiker som lever kvar. Jag, under lång tid så brukade jag säga, för det här är något som jag håller på att prata om ganska länge. Då brukade jag säga att det spelar ingen roll vilken modell man jobbar utifrån. Det viktigaste är att man har en modell. Jag är inte lika säker på att det är rätt. Eller så att jag är ganska säker på att det inte är på det sättet. Jag tror inte att AIDA funkar. Jag tror inte att någon form av sån här sales funnel eller tunnel funkar överhuvudtaget. Därför att de representerar ett slags inifrån och ut perspektiv. Det är vad vi vill att de ska göra. Här är vår topp utav den här tunneln. Här lägger vi en viss sorts innehåll. Vi vill ta ner dem hit. Sen ska vi ta ner dem ännu längre. Sen ska vi göra dem till leads. Sen ska vi få dem att bli det som vi vill. Jag är inte säker på att det funkar. Känner ni till ett företag som heter Mailchimp? Gratis e-post. Det är bra att du har handen igång där, Kristoffer. Nu kan du få göra det som du vill att föregå med gott exempel. Mailchimps grundare, jag tycker han är intressant, han argumenterar emot just det här med att man tänker i fan väldigt mycket. Men han säger, liksom, ja, vad man gör är att man försöker pressa ner allihopa och så försöker man spamma skiten ur dem. Och sen ska man då generera leads på det här och så ska det funka. Va? Bilden där borta. Och så ska det till slut bli kunder som man älskar. Men varför inte börja tvärtom? Varför inte börja med att ge så pass mycket bra innehåll, så pass mycket relevant innehåll som man kan så tidigt som möjligt? Försöka få kunderna att känna sig uppskattade och värderade. Och sen så låta dem hjälpa till att göra jobbet. Så att jag läs gärna hans inlägg. Det är jätteintressant. Det har gett mig en del att fundera på. Just hur man tittar på det här med köpresor och processer och så vidare. Och den modellen som jag har landat i. Ser ut ungefär så här. Det är inte unikt. Det är ingenting som jag har hittat på själv. Många av er känner säkert igen vilka modeller. Det är som jag har filat bort serienumret på och gjort om det till mina. Men det är den som jag jobbar med i alla fall. Så jag har tänkt från att det startar med problem, möjlighet, fortsätter övervägande utvärdering, ett köpbeslut, fortsätter in i en relation och sen hur man kan utveckla den och fördjupa den och så vidare. Och anledningen till att tidigare så jobbade jag ofta utifrån en linjär modell, så att det börjar med problem och slutar med köp. Men det som är allra viktigast är det här, vad händer sen? Som ni vet, det är mycket, mycket billigare att jobba på att utveckla de kunder vi har än att gå ut och skaffa nya. Då är vi tillbaka till det här funnel-tänkandet. Går hela tiden ut på att skaffa så mycket nya kunder som möjligt och köra in dem i den här tunneln. Istället för att ägna oss att ge oss kärlek till de som vi redan har.
Sen är ju verkligheten, det här är en modell. Så här ser det ut i verkligheten. Då är vi tillbaka lite på det som Kristoffer var inne på. Det här, liksom, ring om ett par veckor. Eller, vad var det du sa? Vi ska ta ett internt möte. Vi snackar om det, vi kommer tillbaka. Då har jag varit gatekeeper och så vidare. Pengarna tog slut. Någon blev sjuk. Någon bytte jobb och så vidare och så vidare. Och så funkar inte det här. Så att det är inte så lätt som vi tror att den här processen ska vara. Vilket också är att alla modeller ger ju en väldigt attraktiv, en illusion av någonting väldigt enkelt. Och det är inte enkelt. Det spårar ur det går ut. Men det är åtminstone någonting som vi kan jobba strukturerat utifrån. Det är det som är en av de viktigaste poängerna med det här. Att vi kan jobba strukturerat med innehåll utifrån en sån här tänkt modell. När det gäller ingångar så jag är övertygad om att man kan inte bara ägna sig åt content marketing. En av de viktigaste sakerna som ett viktigt budskap till alla marknadschefer, till alla kommunikatörer, till alla marknadsförare överhuvudtaget. Som det är inte bara jag som säger det här, det är hur viktigt det är att ligga kvar i en mix. Att jobba med olika kanaler, att jobba med olika media. Att jobba i en kombination av köpt media, förtjänad media och ägd media, alltså våra egna kanaler. Att jobba med kanaler och format utifrån vad som funkar för kunder, men att inte satsa allting på en sak. Det är så lätt att man går på det här liksom, skinande nya objekt som ska lösa alla problem. Så, nu ska vi sluta köpa mediatid, vi ska bara ägna oss åt content marketing. Det funkar inte. Man måste ligga kvar med bredden. Därför att vi har, även om vi har väldigt nischade målgrupper, så de har olika sätt som de vill interagera med oss. Vi måste förstå det och vi måste förhålla oss så här agnostiska till hur vi jobbar. Det är jätteviktigt. Och det är någonting som jag tror att det kan inte sägas allt för ofta. Att man jobbar med en kombination av köpt, ägd och förtjänad. Men det viktigaste där är ju att allting landar i våra egna kanaler där vi faktiskt kan kontrollera, utveckla och fördjupa relationen. Och det är här ofta som, tyvärr, i många företag, silotänkandet kommer in. Man har en plan för sina köpt media, man har en annan för PR, de kör sitt race, och så har man de egna kanalerna som gör ett tredje saker. Och man jobbar inte tillsammans, man jobbar inte med att låta dem stötta och stärka varandra. Och det finns jättemycket att göra här. Så, men, min ambition, först att titta lite på olika ingångar, olika typer av fakta, olika typer av data, och sen så landa ner det här i konkreta bitar av content. Så att om vi börjar med business to consumer. Nu har jag hämtat en del material från, i det här fallet så blir det är framförallt en undersökning som kommer från, det är faktiskt från Postnord, som heter e-barometer, som tittar på hur vi, så att säga, framförallt inom e-handeln, men generellt inom just inom detaljhandeln, vad vi köper och hur vi köper och så vidare. Och om vi tittar lite på vad som är viktiga källor, så kan vi lära oss en hel del av det här. Sök, oerhört viktigt, jämförelsesajter. Man går ut och kollar i fysiska butiker, man tar del av erbjudanden och vänner och bekanta. Där har vi de stora källorna till hur man fattar sitt köpbeslut. Man är också i väldigt hög grad benägen att ta del av direkta erbjudanden man får. Och det här är intressant om man jämför med till exempel enormt av er som för jag tror att han var här i Göteborg och pratade ganska nyligen, Erik Modig som forskar kring det här med köpbeteende, köpresor och så vidare på Handels i Stockholm. Jag vet att det finns en alldeles utmärkt podcast som Content gjorde med honom för ett par veckor sedan. Lyssna gärna på den. Den är jätteintressant när han pratar om våra undermedvetna processer kring hur vi landar i ett köp. Men vad han säger, som jag delvis motsäger här, och det bara visar att det är en komplex verklighet, det är att han säger just att det här med att reagera på erbjudanden är inte någonting som vi inte gör i så hög grad. Men det gör vi faktiskt. Så det finns en spännvidd här. Och det är därför det är så viktigt att ligga kvar i mixen. Därför att en del av våra kunder reagerar jättemycket på väldigt konkreta erbjudanden. Andra, där är det en mer undermedveten process. Och bägge delarna är lika viktiga. Någonting som också, det här som jag var inne på tidigare. Hur viktig mobilen är för vår informationsinhämtning under olika steg i en köpresa. Allting från det här att man använder mobilen i ökande grad för att kolla på en sökmotor. Eller att man står inne i butiken och gör jämförelse. Och det här är någonting, det här är uppmärksammat på scenen om man talar om det här med showrooming. Att man går in i en butik, hittar varan och googlar vad man kan få den billigare. Det intressanta är att det motsatta händer också. Så att man går runt på olika e-handelssajter eller olika webbsajter för att hitta någonting för att sen gå in i en butik och köpa den. Så bägge sakerna existerar. Men vad man vill göra, om man jobbar inom detaljhandeln till exempel. Om en kund eller en tänkt kund kommer in i er affär, hittar varan och börjar googla, kanske kring information. Det är ju era sidor som ni vill att man ska nå till. Det är ju det som man vill inte att någon ska stå inne i butiken
och hitta bättre information eller mer kvalitativ information på någon annan sajt. Och då är vi inne på just det här vikten av att ha rätt innehåll vid olika faser och ha det anpassat för olika typer av behov. Sen är det en intressant faktor här. Generellt, 37% av svenska företag som sysslar med e-handel har en mobilanpassad sajt. Om man tittar generellt över hela linjen så är det, tror jag, att det är en ännu lägre siffra om man tittar på svenska företag i allmänhet. Som har förstått eller tagit konsekvenserna av att chansen att deras potentiella befintliga kunder kommer att interagera med dem via sina smartphones är överhängande. Men man har inte anpassat det. Jag säger inte att ni allesammans ska springa hem och köpa en dyr responsiv lösning. Jag säger att det är någonting som, om ni inte redan har tänkt på det, så är det hög tid att börja den diskussionen nu. Därför att det påverkar i väldigt, väldigt hög grad. Och som ni vet, Google hotar nu med att till och med bestraffa de som inte har mobilanpassade sajter från slutet av april eller vad det är. Så det här är en realitet. Det är en faktor, både informationssökning men också att förstå var någonstans som kunderna gör sina köpresor någonstans. Och också var landar man köpet inom detaljhandeln? Är det enklare beslut? Korta, snabba? Ja, men då kan man göra det på mobilen. Är det lite mer omfattande beslut? Ja, då kanske man tar fram plattan. Är det riktigt kvalificerat beslut? Då vill man flytta över till en stationär dator, alltså en laptop eller till och med en desktop. Och det här säger ett par olika saker om innehållet. För det första, att kunderna i allt högre grad förväntar sig vad man kallar för en sömlös upplevelse. De förväntar sig att de ska kunna börja en process på en smartphone, flytta över den till en surfplatta eller till en dator och vara på exakt samma ställe där de slutade. Hur många av er använder Netflix? Jag tycker de är jätteduktiga på just det här med den sömlösa upplevelsen. Jag börjar titta någonting på min padda, jag flyttar över till datorn, jag tar det på mobilen. De kommer ihåg var jag är någonstans, de rekommenderar utifrån vad jag har sett och sådär. Det finns mycket man kan lära sig av den sortens företag, just hur man kan jobba sömlöst. Men det här är jätteviktigt att förstå att köpen, att processerna rör sig över flera olika skärmar idag. Är det då bara digitalt som gäller? Jag som har jobbat med content marketing i ganska många år har ju förstås fört den här fallet, det är bara det digitala. Alla andra typer av gammal lax marknadsföring är ute. Och så kommer man till ett företag som är väldigt, väldigt duktig på traditionell marknadsföring, så får man äta kråka, som det heter. När man inser att till exempel direktmarknadsföring konverterar något otroligt bra jämfört med content marketing i vissa målgrupper, i vissa syften. Så att därför fick jag vara lite ödmjuk och ta tillbaka det. Så att det här, allt det här är så att säga underlag som ni kan använda när ni börjar plotta ut en köpresa inom business consumer. Nu är det här jättemycket information på den här bilden. Det är därför jag gillar den så mycket. Och jag hoppas ni gillar den lika mycket som jag gillar den. Men vad är min poäng med att visa den här bilden? Jo, att utifrån en sån här problem, övervägande, utvärdering så kan ni plotta in var någonstans kommer de in. De kommer in via sök, de kommer in via socialt, de kommer in via köpta media. Vad vill de ha inledningsvis? Jo, de vill ha research, de vill ha rekommendationer, de vill ha tips från sina vänner. Under övervägande processen, tips och tricks, bra utbildning och så vidare. Det kommer ner igen i ett köpbeslut. Ja, men då kan det vara hur pass lätt sajten är att verkligen göra köpet. Använder upplevelsen där. Så småningom så är vi över då på att de faktiskt har gjort köpet. Hur kan vi fortsätta utveckla dem och bygga dem som kunder? Då handlar det om också allting från effekten, upplevelsen till exempel av att man har köpt en vara. Att den levererar på det som så verkligen det känns. Det här med unboxing till exempel blir allt viktigare. Att man får hem paketet. Man öppnar det och det är precis det som det var precis så bra som jag hade föreställt mig när jag gjorde det här köpet. Att få hem den här varan och paketera upp den. Det var så bra så jag tar en bild på det ögonblicket när jag öppnar och lägger upp på nätet. Ni känner igen det här? Hur många har gjort det själva? Du har rätt. De är inte helt sanningsenliga. Men de av er som faktiskt räckte upp handen, det skulle vara modigt gjort. För det här är... Skämt åsido, det här är en viktig del av hela upplevelsen. Hur kan vi fortsätta bygga? Ja, kontakten, servicen, erbjudandena som fortsätter att komma. Man är mycket mer beredd att interagera med det om det kommer på rätt sätt. Och fram till, kan vi ta dem hela vägen fram till position och pålitlighet, alltså ett slags ambassadörskap. Plotta en sån här bild, olika typer av innehåll, vad är viktigt vid olika lägen. Bara för att ge ett konkret exempel på några som jag tycker gör det här bra. Så är det Oriflame. Jag ska erkänna, jag är inte en av Oriflames bästa kunder. Mina dagar med kajalpennan
ligger så pass långt tillbaka i tiden att många av er inte ens var födda då. Men vad som är intressant att se, jag tycker det här, de har en bra sajt för just att konvertera och att ta det här genom olika steg. Responsiv, lätt att få upp i olika tillfällen, har lagt mycket fokus på det här med information som man kan använda, man kan omsätta på en gång, mörka ringar, svullna ögon, fixa rätt frisyr, fixa rätt partysmake och så vidare. Informativt, klassisk content marketing, det här värdeskapande, tutorials, tips och tricks och så vidare. Men det som är bra med sajten också är att varje steg på vägen så är det jättelätt att handla. Det är jättelätt att ta kunden från jag vill lära mig mera, eller jag vill dela den kunskapen jag har fått med dem som delar mitt intresse, till jag vill handla. Och det här är jätteviktigt i just detaljhandeln. Att hela tiden försöka styra de här impulserna. Och det är de väldigt bra på. Och du kan hela tiden gå vidare till, de ger dig relaterade artiklar, de ger dig så här, hela skolor med det. Så att det här är ett intressant exempel tycker jag på just hur man kan jobba med content marketing och få ner i konvertering väldigt snabbt. Men det den inte är bra på, den är inte bra i en sökfunktion. Alltså om man söker på det här så rankar den inte speciellt högt. De av er som var och lyssnade på Christian Rudolf för ett par veckor sedan vet hur viktigt det är. Så därför har jag ett annat exempel på just om man vill vara bra på sök. Och det här svarar också på frågan, är content marketing bara för stora företag med gott om pengar? Hur många av er vet vem Marcus Sheridan är? Marcus Sheridan hade ett litet företag för att bygga swimmingpools i norra Virginia för många år sedan. Och det gick inte så bra när han satsade på tv-reklam och radioreklam och tidningsreklam och så vidare. Så han tog ett steg. Han skrev en bloggpost. En bloggpost. Och i den posten så svarade han på den vanligaste frågan som han fick. Eller han svarade att han fick. Hur mycket skulle det kosta mig att bygga en swimmingpool? Vilket är något som traditionellt som de flesta hantverkare eller byggare inte vill svara på. Därför att det beror på. Men han försökte svara på det. Den här posten, den är nu 6 år gammal. Den rankar fortfarande bäst vid Google-sök på jag vill bygga en swimmingpool. Vad är det i Googles ögon mest trovärdiga resultatet? Jo, det är hans post om så här mycket kostar det att bygga en swimmingpool. Idag åker han jorden runt under namnet The Sales Lion och predikar content marketing. Och han är väldigt duktig. Följ honom gärna, han är jätteintressant. Men det började med det här. Och det här är inte ett stort företag, det är inte ens ett stort företag idag. Men det visar att just så här kommer man in tidigt i sin kunds köpresa. Och så här gör man det med ett sätt som faktiskt också rankar högt på Google och konverterar. Airbnb, om man nu får säga då. Får man lämna dem här nu för tiden. Airbnb är väldigt duktiga på att börja i ett annat läge börja med köpt media. De jobbar mycket med native advertising, alltså det här när man jobbar på en mediaplattform med köpt innehåll som ska smälta in. Och det här är då när de har gjort tillsammans med BuzzFeed, när de har listat just, de har då inte bara lägenheter utan de har även så att säga, man kan bo i ett trädhus. Och vem vill inte göra det? Så då har man då 12 trädhus som du ska bo i innan du dör. Det här är då som nyhetsvärde, det är en så kallad listicle eller en lista, det går väldigt bra, det är lätt att dela och så vidare. BuzzFeed är jätteduktiga på att jobba med det här. Vad leder trafiken någonstans? Jo, den leder ju raka vägen in på deras egen sajt, där det är precis samma slags information som bygger på och följer ut. Det är också ett väldigt bra sätt om man vill jobba med köpt media, att ta samma innehåll som man har skapat för kundens köpresa i sina egna kanaler och använda det i en liten annan form, till exempel i ett native sammanhang. Och Airbnb, de är jätteduktiga. De är värda att titta närmare på. De jobbar väldigt bra med det här. Om vi tittar lite närmare på hur det ser ut på business to business. Men medan jag visar min simultankapacitet. Går jag för fort fram? Är det några frågor? Content. K-N-T-N-T. Och den som jag refererade till specifikt, det var en kille som heter Erik Modig som forskar på Handelshögskolan. Och det är väl den senaste som ni har publicerat, tror jag. Och det finns många. Christian Rudolf som var här och pratade för ett tag sedan finns ju också där. Så det är väl värt att lyssna på. Men Modig är intressant därför att han talar just om det här med marknadsföring och varumärkesbyggande ur ett mer traditionellt, alltså hur man har jobbat med räckvidd och så vidare, men också hur mycket av det här som vi faktiskt nu, eller som han och andra kan belägga genom så att säga, neuroforskning och så vidare. Så den är jätteintressant, men jag ser det lite som så att säga, kommunicerande kärl, att det som
som han jobbar med mer traditionell just varumärkeskommunikation, och det som jag jobbar med lite mer just utgår från innehåll och relevant innehåll. Men det utesluter inte varandra. Det är fortfarande så att väldigt mycket av de köp vi gör handlar om saker som vi egentligen inte kan förklara. Det är inte några medvetna processer. Mycket av innehållsmarknadsföring utgår ifrån att man ska lösa problem och skapa möjligheter. Och det gör man. Men väldigt mycket handlar också om att ge kunderna en möjlighet att legitimera sina undermedvetna behov av att faktiskt vilja göra någonting som ger mera status eller mera utrymme. Och det här med en snygg melodiradioutgång, övergång, är lika giltigt i business to business. Vi vill ju gärna tro att eftersom det är företag som är involverade, att det handlar om rationella beslut. Och ni som också jobbar på företag, är allting ni gör rationellt? Och jag tänker inte be er räcka upp händerna nu. Men är ni med på vad jag menar? Det är inte så att vi sätter på oss en helt annan hatt när vi går till jobbet och börjar fatta köpbeslut som har med vårt företag att göra. Vi har fortfarande dåliga dagar och bra dagar. Vi tycker fortfarande en massa olika saker. Vi tycker om kanske ännu mer ibland när de har med vårt företag att göra. Så det betyder att vi kommer att agera och vi kommer att reagera. Vi kommer att samla information på ungefär samma sätt. Och någonting som är intressant tycker jag, det är därför jag har med den här undersökningen som har ett par år på nacken med det här laget. Så jag tror att den kan ha ökat sedan dess. Men det som är intressant är att den här motsäger lite av det traditionella. Hur går det till i företagssammanhang? Jo, där har man säljare som går ut och pratar med inköpsansvariga eller något annat. Och så är det där som det sker i en väldigt rationell dialog. Och det är inte alls så som det ser ut i verkligheten, utan i väldigt hög grad så baseras det på exakt samma saker som i konsumentledet. Att det, man söker efter information på nätet, man googlar helt enkelt. Man pratar med sina vänner, eller i det här fallet kanske med människor som delar, så man har samma utbildning, samma bakgrund, man delar varandras värderingar och så vidare. Man är aktiv i sociala nätverk, kanske inte så mycket Facebook, mer LinkedIn. Ursäkta. Och det är där som man ställer frågor i ökande grad. Och de här siffrorna, tror jag som sagt, de är högre nu. Men det här är också en väldigt viktig del av just en köpresa inom business to business. Har vi en närvaro i sociala nätverk? Är vi med och påverkar branschdiskussioner? Därför att det kan vara där som väldigt mycket av de avgörande besluten fattar. Vi kan inte sitta tillbaka och vänta på att någon ska hitta vårt innehåll. Vilket är också en jättevanlig fälla inom content marketing. Man tar fram otroligt bra innehåll, parkerar på sin sajt och ingen ser det. Och det är några som det brukar sägas ibland, att man ska jobba 5 gånger så mycket med distributionen av innehåll som själva innehållsskapande. Jag tycker det ligger någonting i det. Vad är skillnaden mellan? Källan till den där. Bra fråga, du. Jag har ingen. Jag kommer inte ihåg. Jag ska ge den till dig sen. Jag kan haka på den. Oj, källan. Va? Ska jag behöva backa upp det? Va? Va? Hallå, ni ska få alla källor. Var någonstans i en business-to-business-process vill man då ha det här innehållet? Ja, kanske inte så överraskande. Väldigt hög grad före köp när man inte är medveten om det. Men den andra punkten här, i början av en köpresa när man fortfarande håller på. Det här lirar ju väldigt bra med vad vi själva vill. Vi vill komma in så tidigt som möjligt. Och det är också där mycket i hög grad som det efterfrågas. För att sätta problemformuleringen. Och det är viktigt att hänga på där. Men vad som också är intressant, och de av er som jobbar mycket just med digitalt och kan se hur, till exempel hur sökordsbeteende förändras utifrån ett innehåll. Ju mer kvalificerad en sökprocess blir, desto mer kvalificerad blir också söktermerna. Man börjar jobba ganska allmänt, man har sina egna beteckningar. Det är den här gamla klassiska ibland. Man måste se till att, om man alltså det klassiska exemplet är ju det här att alla googlar på dagis, men alla dagis kallar sig själva för förskolor. Därför så möts man aldrig i och det är ju samma sak, att man måste tidigt i en sökprocess förstå vår tänkta målgrupp. Vad kallar de det som vi håller på med, det som vi säljer för egentligen? Är det verkligen samma sak som vi kallar dem för? Väldigt ofta inte, därför att vi har ju den här oerhört avancerade, initierade kunskapen. Vi är ju oerhört mycket mer komplexa, fantastiska människor som verkligen förstår vad det här borde heta. Men våra kunder, våra tänkta kunder, de kallar för något helt annat. Och att man förstår det här, men sen så kan man också, det här är ett väldigt tydligt sätt att visa på om man faktiskt lyckas ta dem fram genom så här köpresor, det är för att de börjar använda de begreppen som vi har introducerat i vårt innehåll. Så det är en väldigt tydlig avnämning på ifall vi lyckas med det. Och därför är det också viktigt att följa med då från det här början av en köpresa till det här mitten när man börjar identifiera lösningar och så vidare. Och sen så i slutet av resan när man fattar beslut om leverantör och så där, där sjunker, kan man säga, en ganska dramatisk. Där är det andra faktorer som kommer in.
En annan intressant undersökning, som du också ska få känna på sen, som kom ganska nyligen, jag plockade in den här i sista minuten. Jag tycker den är intressant därför att vi talar väldigt mycket om millennials. Och millennials påverkan, och millennials kliver in på arbetsplatsen. Då menar vi alltså, lite diskutabelt här, men man talar om de som är födda mellan slutet av 80-talet, tror jag, början av 2000-talet. Det intressanta, vilket den här undersökningen visar, det är hur mycket utav research i business-to-business-sammanhang som idag utförs av millennials. Om man jämför 2012 med 2014, 27% då, 18-34, och idag nästan hälften. Det här är väldigt viktigt. Varför är det här väldigt viktigt, sa han dramatiskt. Är det någon som vågar sig på ett svar? Det var inte du som skulle svara. Men du är klart, du har alldeles rätt. De beter sig annorlunda. De tänker, relaterar till informationen, uppfattar. Och problemet är just det här att om inte vi rekryterar en väldigt, väldigt stor grupp millennials, vilket vi tjejer gör, för de kliver in, och många av er är millennials själva. Men det är jätteviktigt att vi som då är äldre, jag är över 50 år, det finns gränser för hur mycket jag kan relatera till någon som är 18 år. Att det inte är jag som har det sista ordet kring vad som är välpaketerat innehåll eller vad det ska säga eller vilka pain points och så vidare ska adressera. Utan det faktiskt finns en del här. Annars så kommer vi ha liksom förskola, dagis, debatten fast i ett annat sammanhang. Är ni med på vad jag menar? Låter det rimligt? Påverkan, den nedre bilden här, visar att i slutändan så är det fortfarande väldigt mycket höga chefer som fattar besluten. Men också att det finns en oerhört utrymme för påverkan. Och det här knyter väl tillbaka lite till det som du sa. Kommunicera med hela organisationen, vilket det är jätteviktigt. Och det är väldigt tydligt i många organisationer just att det finns någon som av självintresse eller omsorg fungerar som en dörrvakt som försöker stoppa det här. Att det är jätteviktigt att komma förbi där, för att den personen är inte alltid bäst lämpad till att förstå vad det här handlar om. Och det här talar ju väldigt starkt just för att nå fram till flera. En annan sak som är intressant som den här undersökningen bekräftar är just hur många gånger i en köpprocess som en tänkt kund återvänder till innehåll. Man kan göra upp till 12 olika besök på olika typer av innehåll på en webbplats för att konfirmera eller bekräfta eller förkasta olika typer av information. Det gäller verkligen att hänga med i den här köpresan och kunna servera innehåll för varje steg på vägen och inte tro att en bit innehåll i början ska täcka hela resan, ska täcka hela behovet. Och det är en synd vi ofta gör. Vi slänger ut en jättestor bit innehåll och förväntar oss att våra målgrupper ska kunna interagera med den här, kunna stycka upp den själva och förstå den relaterat till. Och det funkar inte på det sättet. Och återigen, ni har hört mig säga det här till förbaskat. Hur viktig mobilen är. En anledning till varför den är så viktig, och det här gäller då inte bara millennials, det är också att framförallt initialt i en sån här köpresa eller en sökprocess så sätter man inte av stora mängder tid, så där, vad som kallas för ostyckad tid. När man sätter sig ner och fokuserar kring, nu ska jag ta fram kunskap för att lösa just det här problemet. Man gör det när man har tid. Man har en liten stund där, man har en liten stund där. Det är fragmenterat, det är inte strukturerat. Och det sker via smartphonen. Det är också en jätteviktig del att förstå varför vi måste stycka upp och paketera innehåll i väldigt små bitar. Så det här skulle kunna leda till en bild då utav innehålls... en köpresa på det här sättet för business to business. Fortfarande med sök och socialt och köpt och så vidare i början av en process. Mycket mer fokus just på research, branschdiskussioner, relationer med likar, white papers, infografer, e-böcker kommer in senare i en process, tekniska guider, film, det är någonting man är beredd att konsumera senare. Köpet, återigen, användarupplevelsen är väldigt, väldigt viktig. Leveransen och pålitligheten är en jätteviktig faktor i business to business. Pålitlighet är en av de avgörande orsakerna till varför man väljer. Det här kan vi ofta se det här att man, och det tror jag många av er känner igen, för det är ganska vanligt inom just marknaden och kommunikationsvärlden. Man väljer hellre en leverantör som man har ett förtroende för än nödvändigtvis den som är bäst på att lösa en uppgift. Är ni med på det här? Jag tror många av er har fått jobb. Jag vet att jag har fått det. Jag har ett förtroende. Han kan säkert fixa det här på ett bra sätt också. Jag går inte till den som är liksom spets på det här. Jag går till Pontus, för jag kan honom vid det här laget. Han levererar på tid, han är inte för dyr, han är rätt schysst att göra med. Han får det här jobbet också. Jätteviktigt. Hur kan man fortsätta utveckla det här? Och sen kundberättelser, tankeledarskap. Hur kan man utveckla lojalitetsdelen? Ta det vidare till ambassadörskap. Och sen tillbaka igen, för det fortsätter. Jätteviktigt att förstå. Ett företag som jag tycker är duktiga på det här med att initialt skapa uppmärksamhet kring ganska komplext innehåll som jag gärna vill
dela med mig av, det är General Electric. The sexy vampire population in Datalandia had reached critical mass. Farm animals were disappearing in droves, and the overabundance of six-pack abs was damaging the self-esteem of the townfolk. This sounded like a job for brilliant machines. Police Chief Elliot Adolphus used advanced analytics to cross-reference nighttime energy data with werewolf chat rooms. Nobody cares, vampire. To pinpoint the locations of the vampire covens. Hospitals pinged other hospitals for surplus plasma to lure the vampires into the soccer stadium. Plasma. Once full, the power company pumped additional wattage to the stadium lights, which convinced the brooding vampires it was time to relocate to Forks, Washington. Party time. And provided a much-needed tan for the pasty townfolk. Welcome to Datalandia, the small town saved by big data. Har ni sett GS detaljerade grejer tidigare? Jag tycker de är jätteduktiga på att på ett väldigt bra sätt ta komplexa ämnen, introducera det för en väldigt stor målgrupp och sen så tratta ner det. Och det här, det är ett exempel på alltså, just hur man kan jobba med big data eller hur de försöker jobba med big data. Men går man vidare från och gillar de här filmerna och går vidare, vad hamnar man då? Ja, men då hamnar man i deras egen mylla, så att säga, deras egen webbplats. Kring allting från jetmotorer till medicinsk forskning, kring just dataanvändning som var i fokus. Här. Men man har fått den här initiala, man har skapat uppmärksamhet, man har tagit hand om den här fragmenterade sökningen som kan vara initialt. Och sen så leder man in dem på egna media där man sen kan utveckla och fördjupa relationen. Och GE är väldigt duktiga på det. Om man inte har deras budget så kanske man finns en möjlighet att titta närmare på vad de gör. Och sen så här, steal with pride som vi säger. Ett annat exempel, stort exempel på... På ett företag som också, eller ett exempel på ett stort företag som jobbar bra, det är SAP som till exempel skulle introducera ett nytt verktyg för socialt lyssnande för ett tag sedan, och då valde att haka på Godzilla-filmen och skapa lite uppmärksamhet kring den. De fick bra trafik på det här på Twitter, de fick bra trafik på Forbes, som de visste ändå betala för. Det här är också ett exempel på native advertising, men det funkade bra. Och sen så leder man över det till den egna webbplatsen, och det är där förstås man helt enkelt måste jobba konsekvent med att ta det som man skapar i en köpt kanal eller förtjänat kanal och leda över i sin egen webbplats där man kan börja utveckla och interagera med, och sen så faktiskt slutändan visa upp verktygen. Och det här är också värt att studera hur de gör det här i olika processer. Och nu, allt det här som Kristoffer har utlovat att jag ska adressera senare, det kommer egentligen i en enda slide, nämligen det här. Att jag tycker att det är jätteviktigt att jobba med just verktyg som marketing automation, som retargeting eller andra verktyg, just för att täcka in stora delar och automatisera den här resan som kunderna gör för att kunna komma ut med rätt innehåll. Men det handlar lika mycket om att ha bra och verkligen använda sina analysverktyg och använda sig av social listening, därför att det är där vi har möjlighet att samla upp information om vad våra kunder, vad de agerar på, vad som funkar mindre bra, vad de pratar om, vad som är viktigt, så att vi inte överlämnar det här till någon slags confirmation bias där vi tror att allting funkar, utan de här verktygen ger oss inte bara en möjlighet att fördjupa relationen till exempel via marketing automation, utan det ger oss också en möjlighet att förstå, fungerar vårt innehåll? Ger det den effekten som vi vill att den ska ha? Kan vi verkligen ta dem från steg ett till steg två? Kan vi ta dem från uppmärksamhet till att de börjar engagera med? Och inte minst sen i en process där man faktiskt har dem som kunder. Då återigen så tycker jag det är intressant att se. Jag jobbar ju mest med det digitala, men hur mycket även andra former av kommunikation där kan påverka. En sak som fortfarande är digital, till exempel det här att jobba med nyhetsbrev och e-mail, som fortfarande är i många avseenden oöverträffat när det faktiskt gäller att få ett genomslag. En annan sak är faktiskt att jobba med traditionella tidningar. Och återigen, om du tar Airbnb, så de då, som är ett väldigt, väldigt digitalt företag och vuxit fram i en digital mylla, valde nyligen att skapa ett gammalt hederligt tryckt kundmagasin. Tryckt som i trycksak, inte tryckt som i... Och det tycker jag är ett intressant exempel, därför att det visar just på att kundtidningen till exempel, den lever i väldigt hög grad. Den fyller en funktion. Och det är intressant, men det är också svårt att komma runt det här. Att även ifall generellt print är på väg att försvinna, det kan vi se år från år, så är det en nedåtgående kurva, så är det fortfarande väldigt mycket den taktila upplevelsen. Man sätter av mera tid när man ska läsa en trycksak än ifall man ska läsa digitalt. Man har en bättre
retention, alltså man kommer ihåg det man har läst bättre ifall det är en trycksak, en bok eller en tidning eller något sådant. Och det här till och med då, till och med bland ungdomar så är det fortfarande samma sak. De upplever det som mer värdeskapande att läsa någonting som är tryckt än någonting som är digitalt. Så det är intressant att se just hur man kan jobba. Och här, det här är som där köpresan blir allra mest viktig. Vad gäller för min målgrupp i det här fallet? Vad gäller för er målgrupp? Funkar det här på dem eller är de helt digitala? Eller någonting annat. Det som jag har gett er nu, det är ju sådär några indikationer på vad man kan börja leta. Det finns oerhört mycket research man kan ta del av på nätet. Det finns oerhört mycket man kan ta reda på själv genom olika verktyg. Men det gäller också att sätta upp parametrarna. Vad gäller för min målgrupp? Så att man inte går på någon slags allmän sanning eller allmän visdom. Att det här funkar generellt så det borde funka här också. Ni kanske har en målgrupp, även om ni jobbar i komplexa business-to-business-relation. Där är ingenting till det jag har sagt. Men ni måste ut och ta reda på det själva. Det är oerhört avgörande. Bara några, innan jag slutar, några saker som är jätteviktiga. Om man ska få det här, jag har försökt måla upp en bild av hur man kan ta fram en köpresa. Hur man kan så att säga, fylla den med innehåll längs olika delar av vägen. Men för att det här ska funka. Funka i betydelsen att det ska vara effektivt och att det inte ska kosta skjortan. Då måste man bli mycket, mycket bättre som organisation på effektivt innehållsskapande. Det vill säga, om man sitter ner med en expert, oavsett om det är en expert på att ta bort mörka ringar under ögonen eller en expert på väldigt kvalificerad användning av big data, så gäller det att tanka ut så mycket som möjligt ur det enstaka ögonblicket. Jag tror att många av er känner igen den här bilden av att företag och organisationer, man har en silofiering där man jobbar exklusivt i olika kanaler. Man har en webbavdelning eller en webbgrupp som gör si. Man har en sociala mediegrupp som gör så. Man har en grupp som kanske ger ut kundtidningar eller nyhetsbrev eller vad det kan vara. Olika avdelningar dubblerar varandra på, både på innehåll och på kanaler. Och det här, det är det som tar tid och det är det som kostar pengar. Det är därför som budgetarna ryker och det är därför som många marknadschefer har väldigt svårt att förklara uppåt. Varför de ska fortsätta göra det de gör, därför att det är inte effektivt. Så kan ni riva ner silosarna. Om ni kan jobba utifrån till exempel ett möte med en expert ska generera, det ska generera både text, bild, ljud, underlag för infografer, underlag för en Q&A, för en lista, vad den kan vara. Då har ni oerhört mycket vunnit. Och det är ett sätt att just plotta ut från ett sådant här möte så kan ni få ut innehåll som ni kan använda under alla delar av en sån här köpresa. Men om ni inte gör det så kommer det vara både väldigt dyrt och väldigt inkonsekvent. Och det är ju samma sak också att ha en ordentlig struktur på det ni gör. Återigen tillbaka till det här jag sa i början med det vanligaste orsaken till varför det misslyckas. Man har inte en ordentlig strategi. Ska man jobba med content marketing, ska man jobba med köpresa, man måste ha en uthållig process. För det här är inte någonting som betalar sig över dagen. Om man inte har en extrem kombination av turen. Man måste jobba uthålligt, då måste man ha en planering för det. Man måste ha en ordentlig struktur, till exempel med en innehållskalender eller man gör en årsinventering som man sedan bryter ner en kvartalsinventering och så vidare för att få ut det ordentligt i de kanaler som är relevanta. Så det här är jätteviktigt. Så, avslutningsvis, tillbaka igen till där vi började. Köpresan kan hjälpa er att förstå era kunder, förstå vad kunderna behöver vid olika tillfällen. Det kan också hjälpa er att strukturera hur ni jobbar med innehåll i olika faser av det. Det kan hjälpa er med också med effektiviteten. Men det hänger förstås på att ni gör det här ordentligt själva. Det är svårt att hitta tid. Det är lättare sagt än gjort. Men förutom att ni ska gå hem nu i helgen och göra en strategi. Eller anmäla er till nästa kurs. I nästa vecka. Börja med att plotta köpresan. Och ta en funderare på ifall de där tunnlarna verkligen gör så pass mycket nytta som det sägs att de gör. Och vi har säkert tid för frågor. Ibland kommer de bästa frågorna efteråt. Jag vill bara säga då att har ni frågor, har ni funderingar, vill ni bolla någonting? Jag finns på LinkedIn, jag finns på Twitter, jag finns på mail, jag finns på en hemsida där jag lägger ut en massa innehåll också. Hör av er. Och tack för att ni kom och lyssnade.